allra första prinsessmöte. Du måste ju vara överväldigad, Twilight. Visst är det överväldigande, men faktiskt så är jag väldigt nervös. Du är nervöverväldigad. Saker bara hoppar runt och ropar jiho. Men samtidigt så vill du bara krypa ihop i en liten boll och gömma dig. Så har vi alla känt. Så känner jag nästan varje dag. Du behöver inte vara orolig, Twilight. Allt kommer att gå jätte... Twilight! Oh, ursäkta mig, röring. Jag insåg just att du inte har din krona på dig. Du har väl inte glömt den hemma i Ponyville, va? Den är i väskan. Jag känner mig bara inte riktigt bekväm med att ha den på mig. Jag har inte riktigt vant mig vid vingarna heller. Du är en prinsessa nu, Twilight. Omfamna det. Jag säger då det. Hade jag haft en sån krona... Hade jag inte tagit den av mig? Jag hade till och med sovit i den! Hennes höghet! Prinsessan Twilight Sparkle! Twilight! Vi har inte sett sen du kröns till prinsessa. Vi har så mycket att gå igenom. Men det kan vänta tills imorgon. Ni är nog trötta efter resan hit. Så se till att få en god nattsömn. Varför suckar du, Twilight? Jag vet inte, Spike. Jag är nog bara lite orolig. Prinsessan Cadence fick ju uppdraget att regera över Kristallimperiet. Och tänk om Celestia förväntar sig att jag ska regera över ett eget kungadöme. Det vore ju helt grymt ju! Verkligen inte! Bara för att jag har min krona och vingar så betyder inte det att jag är en bra ledare. Ja, det är klart att du är, Twilight. Men du, du borde verkligen sova. Det är en stor dag imorgon. Vingarna! Oh. Hur sover man med de här egentligen? My little pony, my little pony. Equestria Girls. Thank you.
tråkigt att det blev på det här sättet. Prinsessan. Vem var det? Sunset Shimmer, en av mina före detta elever. Hon började hos mig strax innan Twilight. Men när hon inte fick det hon ville, så fort hon ville, så blev hon elak och oärlig. Jag försökte hjälpa henne, men hon bestämde sig för att sluta som elev och gå sin egen väg. En som sorgligt nog ledde till att hon stal din krona. Hon bytte ut Twilights krona mot den här. Jag antar att Sunset Shimmer trodde att ni inte skulle märka att det var fel krona. Förrän det var alldeles för sent för att leta upp kronan och ditt harmonielement. Men jag förstår inte. Vart tog hon vägen? Vad gjorde hon av kronan? Du kommer snart att veta mer om det stället än vad jag gör. Det här är ingen vanlig spegel. Det är en portal till en annan värld. En portal som är öppen en gång, var 30:e månad. Festlig! Den har alltid förvarats i tronsalen i Canterlot-slottet. Men när prinsessan Cadence tog över Kristallimperiet skickade vi hit den för att hon skulle vaka över. Jag har alltid hoppats att Sunset Shimmer skulle använda den för att återvända hit och komma tillbaka till Equestria för att söka upp min vägledning. Uppenbarligen så blev det inte alls så. Twilight, du måste använda spegeln för att gå in i den andra världen och återhämta din krona. Utan den har inte de andra elementen någon styrka och Equestria står utan beskydd från dess allra viktigaste försvar. Din krona hör inte hemma på det ställe som Sunset Shimmer numera kallar sitt hem. Och i hennes våld så kommer ditt harmonielement utan tvekan att utsätta de som bor i den världen för fara. De kommer att stå försvarslösa mot dess kraft. Förstår du hur viktigt ditt uppdrag är? Självklart. Bra. Du måste ge dig av med en gång. Vänta lite här. Om hon drar... så följer vi med. Eller hur, tjejer? Åh, jag är så nervöverväldigad! Du vet väl om att det inte är ett riktigt ord? Jag är rädd att jag måste säga nej. Va? Varför inte? Att skicka in er alla kan skapa obalans i den andra världen. Och det skulle göra det omöjligt för Twilight att ta tillbaka kronan från Sunset Shimmer. Det här är något som prinsessan Twilight måste göra ensam. Du har ont om tid. När månen står som högst på den tredje natten så kommer portalen att stängas. Och när den gör det så kommer det dröja 30 månader innan du kan använda den igen för att återvända hit. Du klarar det! Du är snart hemma igen! Det vet jag. Spike? Men du ska ju inte... Spike? Är du en hund? Jag tror det. Men jag har ingen aning om vad du är. Va? Hur ser resten av mig ut? Som du, men ändå inte. Dina muskler är väldigt små. Mina muskler? Tänker du verkligen skrika igen? Var är vi? Jag vet inte, men det här måste vara portalen till Equestria. Vi måste hitta min krona så fort som möjligt och ta oss tillbaks dit. Jag föreslår att vi genomsöker slottet först. Låter som en bra idé. Jag tror inte att ditt nya jag är menat. Kom igen,
här vill jag inte vara längre än nödvändigt. Se det från den ljusa sidan. Du behöver i alla fall inte ha dina irriterande vingar. Min magi! Det funkar inte. Såklart. Du har inte direkt något horn kvar. Va? Vi måste verkligen hitta en spegel åt dig. Vad tror du, Spike? Kan det här vara andra föremål och stulet från Equestria? Oh, vad är jag? Va? Oh. Oj, är du okej? Jag tror inte att det här är något slott. Har aldrig förutsett en sådan plats. Överallt som ögat ser är allting vänt helt upp och ner. Ostadiga ben, det är vad jag mötte här. Men tid för grubbel finns nu ej. Mitt fokus är att lära mig. Jag här står jag, allt är så förvirrande och svårt att förstå. Men ser jag lite närmare så känns det ju bekant ändå. Och jag skulle precis hämta den innan du kom och förstörde alltihop. Du ska inte hålla på och plocka upp grejer som inte är dina. Men den tillhörde faktiskt inte riktigt dig heller. Ursäkta mig! Det var inget. Det var bättre. Den är nästan till min och det vet du. Du är verkligen patetisk. Inte undra på att alla dina bästa vänner är djur. Hur vågar du prata med henne på det sättet? Vad sa du? Jag sa... Hur vågar du prata med henne på det sättet? Du måste vara ny här. Jag pratar med vem jag vill på vilket sätt som jag vill. Jag fattar inte att du vågade säga så. Jag kunde inte bara stå och se på. Ja, men ingen står någonsin upp mot Sunset Shimmer. Sunset Shimmer? Har du hört om henne? På sätt och vis. Jag tror inte att jag sett dig här förut. Har du precis flyttat hit till Cantalot High från en annan skola? Ja. En annan, skola. Jag heter Twilight. Jag är Fluttershy. Ursäkta, jag hörde inte. Fluttershy. Det låter som att du säger Fluttershy. Men hur skulle det kunna vara? Men jag svimmar. Med den här lilla sötnosen. Det är Spike, min hund. Oh, han är så söt. Här, ät nu lilla vän. Oh, visst vore det häftigt om man kunde veta vad han tänker. Han brukar säga det rakt ut. Hur menar du då? Oh, ingenting. Sunset Shimmer sa att du plockade upp något. Något som tillhörde henne. Det råkade inte vara en krona, va? Hur visste du det? Jag gissade bara. Ha? Har du den kvar? Mm-mm. Men du vet var den är nu? Mm-hmm.
I morse så stod jag och delade ut flygblad för djurhemmet som jag gör varje onsdag. Hallå, Candelots djurhem behöver fler frivilliga. Vill inte hjälpa någon som inte kan hjälpa sig själv. Jag visste inte hur den hade hamnat där, så jag tänkte att jag måste ge den till rektor Celestia. Sa du rektor Celestia? Är det hon som regerar här? Det skulle man kunna säga. Tekniskt sett så gör väl hon och vice rektor Luna reglerna. Var är hon nu? Kanske på sitt kontor. Tredje dörren till vänster. Tack, tack! Nej, vänta. Man får egentligen inte ha husdjur med sig till skolan. Du kanske borde stoppa honom i ryggsäcken. Det är så jag gör. De är så ensamma när jag är i skolan hela dagarna. Åh, okej. Tack för infon. Åh nej, jag är sent i lektionen. Kom in. Hur kan jag hjälpa dig? Jag heter Twilight Sparkle. Jag är ny här och jo, jag hörde att Fluttershy hittade en krona i morse som hon sen gav till dig. Ja, jag gav den till vice rektor Luna som lagt den i säkert förvar. Har ingen aning om hur den kunde hamna där. Ville du anmäla dig till att bli avslutningsfestens prinsessa eller? Nej, inte riktigt. Sanningen är att jag, du förstår, kronan är faktiskt avslutningens prinsessa. Vi har en stor fest här på Canterlot High. Som den stora galoppgalan. Den stora galoppgalan? Jo, det var en rätt stor fest på min förra skola. Utsåg ni också en prinsessa? Ja, men hon var inte direkt en elev. Här på Canterlot High så väljer eleverna ut en av alla elever till prinsessa. Hon får sin krona på avslutningsfesten. Du frågade förut om jag ville bli prinsessa. Får alla söka? Ja, man måste bara se till att anmäla sig till festkommitténs ansvarige. Var det någonting mer? Nej. Det var allt. Men om du vill något mer så vet du var du hittar mig. Twilight, varför sa du inte bara att kronan är din och att du vill ha tillbaka den? Jo, jag tänkte det. Men tänk om en av dem kom till Equestria och sa att de kom från ställe fullt av varelser med två långa ben och såna här. Vi hade ju trott att de var galna. Ja, du har faktiskt en poäng. Om jag vill ha min krona tillbaks så verkar det som att jag behöver bli avslutningens prinsessa. Så det är vad jag tänker bli. Och exakt hur har du tänkt bli det då? Jag har ingen aning. Jag vet att vi just träffats, men jag undrar om du kanske skulle kunna hjälpa mig med en sak. Ja, visst. Jag tänker söka om att bli avslutningsfestens prinsessa. Nej! Förlåt, men att söka om att bli prinsessa är en väldigt dålig idé. Varför då? Sunset Shimmer vill bli prinsessa. Och när hon vill någonting så får hon det. Hon gör livet surt för alla som står i hennes väg. Fråga bara den som ställde upp mot henne om att bli vårbalens prinsessa. Jag måste ju försöka. Jag tror inte att du fattar. Du måste försöka övertyga alla här att rösta på dig istället för henne. Sportkillarna, modevetarna, teatergruppen, hippiegänget, nördarna, rockarna. Varför alla ponier? Allihopa uppdelade så här. Det kanske var annorlunda på din förra skola, men på CHS så håller sig alla till sin egen sort. En sak de alla har gemensamt är dock att de vet att Sunset Shimmer kommer att regera den här skolan tills vi går ut. Det ska jag ändra på! Så, var hittar jag den ansvarige för festkommittén? Fluttershy sa att hon förmodligen var här inne. Se upp! Mm.
Twilight Sparkle och Pinkie Pie? Är du synsk eller? Nej, det tror jag inte. Om det nu inte är något som alla kan göra här. Inte vanligtvis! Fluttershy sa att jag kunde hitta festkommitténs ansvariga här. Fluttershy, va? Låt inte luras av hela den där blygrejen. Hon kan vara en riktig elacking. Inte ni två vänner? Du var inte så kvick att skriva upp dig på anmälningslistan. Festen är i övermorgon. Jag är helt ny här. Oh! Jag tänkte väl att du inte verkar bekant. Men nu är ni inte noga. Har du en tvillingsyra som bor i stan? Har en hund som heter Spike och ser ut exakt som den där? Kanske. Tänkte väl. Ja, fyll i den här. Sen är du officiellt med och tävlar om att bli avslutningsfestens prinsessa. Wow! Du har verkligen en ful handstil. Typ som att du aldrig hållit i en penna förut. Jag sa. Vem har beställt 12 backa bubbeläppelmust? Kan du ta in resten? Ja. Men, det är du. Känner du mig? Ja, du är väl den nya tjejen som stod upp mot Sunset Shimmer tidigare idag. Twilight Sparkle här ska tävla mot Sunset Shimmer om att bli avslutningens prinsessa. Det hade jag passat mig för. Ja, vi ska nog verka vara trevligt till en början. Jag ser verkligen fram emot lite vänskaplig konkurrens. Det glädjer mig så. Men sen så kommer smällen. Den enda tjejen du kan lita på mindre än Sunset Shimmer är Rainbow Dash. Rainbow Dash? Hon är lagledare för typ alla lag på hela skolan. Hon är även ledande i att lova att ställa upp för en och sen vända på allt och inte ens bry sig om att dyka upp. Tack för dina råd, Applejack. Men det här är något som jag måste göra. Jaha, skyll dig själv då. Men, hur visste du att jag heter Applejack? Jag... Sår inte det? Nej. Ja, det var verkligen kul att träffa er. Vi lär säkert ses igen. Den tjejen försöker dölja något, men jag har listat ut allting. Hon är synsk. Ja, visst. Om du säger det så. Det här är asfult! Det ska ju vara fler banderoller vid scenen och färre ballonger! Ja, banderoller! Och färre ballonger! Bubbeläppelmust! Åh, det här är min kröning i ett lantiskalas! Hörru, du! Det kommer inte nödvändigtvis att bli din kröning den här gången faktiskt! Åh, så det säger du! Ni lantisar är verkligen inte alltid så smarta. Det måste vara därför de andra eleverna alltid säger så dumma saker om er. Självklart kommer det att vara min kröning. Jag ställer upp utan motstånd. Inte den här gången. Den nya tjejen har anmält sig. Va? Jag vet! Hennes handstil är verkligen ful! Var är den här Twilight Sparkle? Jag ser fram emot att möta min konkurrent. Jag fattar inte att jag inte kände igen dig direkt. Självklart skickade prinsessan Celestia hit sin favoritelev efter min krona. Och hunden tog du med dig också. Det är min krona! Vem bryr sig? Det är inte som att det påverkar mig. Du vet ju ingenting om det här stället och jag regerar redan här. Om det vore så, varför behöver du då min krona? Du har ansträngt dig en hel del för att byta ut den mot den som hör hemma här. Snabb fråga. Vad händer när man tar in ett av harmonins element i den här världen? Vet du inte det? Allvarligt! Och du ska vara prinsessan Celestias bästa elev. I och för sig, hur troligt är det att hon skulle hitta någon som är lika smart som jag och ha som favorit efter det att jag lämnade Equestria?
pinsamt att du var det bästa hon kunde hitta. Just det, jag hade nog hållit bättre koll på jycken så att han inte tas ifrån dig eller något. Du ska inte komma här och hota. Nej, självklart inte. Men jag skulle tagga ner med chattrandet om jag var du. Ni vill väl inte att folk ska få reda på att ni inte är hemma här, eller hur? Hade du tänkt vara prinsessa här? Lägg av. Du vet ju ingenting om hur man passar in. Ni ska förfölja henne. Se till att fixa något som jag kan använda mot henne som ni gjorde med den förra tjejen som försökte utmana mig. Ska bli, Sunset Shimmer! När kronan och dess makt är min så kommer Twilight Sparkle att ångra att hon satte hoven i den här världen. Inte för att hon hade gått säker om hon stannat i Equestria. Ja, i Equestria. Varför är ni fortfarande kvar här? Chas! Ursäkta mig. Den stora och mäktiga Trixie! Är sugen på lite kex? Voila! Sunset Shimmer har rätt. Jag vet ju ingenting om det här stället. Om jag verkligen ska passa in och vinna röster så måste vi plugga på. Plugga? Det här är ju ändå en skola. Det måste ju finnas ett... bibliotek! Har du telefonen? Har du din? Så, jag ska bara trycka på bokstäverna här. Så kommer orden och bilderna synas på den här. Just det. Men wow, det här stället har ju visst magi. När man är ung och... Tjejer, vad håller ni på med? Vi kollar bara hur många träffar vår musikvideo har fått. Då vi tre kommer kämpa hårt. Nej, bara... Nej! Skoldatorerna är enbart för skoluppgifter. Det kanske är bäst det. Vissa kommentarer om vår låt är verkligen elaka. Värsta dåligt. Roligaste jag någonsin sett. Roligaste de någonsin sett, va? Jag vet inte om jag tror att det var det de menar med... Biblioteket stänger av 5 minuter. Jag har ju inte ens funderat på vart vi ska sova i natt. Men det har jag. Det är lite dammigt. Men det verkar inte som att någon brukar vara här uppe. Det är perfekt, Spike. Så hur har det gått med pluggandet? Jag hittade den här boken. Den heter En årsbok. Det verkar som att de använder den för att hålla koll på sånt som har hänt på skolan. Kolla! Där är Pinkie Pie, Rainbow Dash, Applejack, Fluttershy. Och jag gissar på att tjejen längst till höger är Rarity.
Finns det rarity här? Jag menar, intressant foto. Det är intressant för att det ser ut som att de är vänner. Ja, de ser ut som våra vänner. Men det trodde jag att vi redan listat ut. Nej, jag menar, det ser ut som att de är vänner här. Men det verkar de inte alls vara nu. Inte mycket. Jag kan inte låta bli att tro att Sunset Shimmer har någonting med det att göra. Det låter inte omöjligt. Och hon vill ha din krona för att hon planerar någonting ännu värre. Om du ska kunna stoppa henne måste du fokusera på att skaffa vänner här. Du kan inte grubbla över varför de här tjejerna inte är vänner längre. Även om de påminner dig om dina ponyvillvänner. Du har rätt, Spike. Fokusera på målet. God morgon, elever. Trevlig torsdag. Glöm inte att hämta upp era processröstkort till avslutningsfesten idag. De måste vara inne innan festen börjar imorgon kväll. Så glöm inte att lämna in dem för att stötta ert val. Fluttershy sa att jag måste vinna alla olika gruppers förtroende om jag ska bli vald till prinsessa. Så jag har skrivit ner en massa samtalsämnen. Har du gjort en lista? Det är så olikt dig. Snälla, fortsätt. Jag börjar med att presentera mig. Slänger in lite sånt jag snappat upp om deras värld i konversationen. Då visar jag att jag passar in här. Okej, Spike. Dags att göra ett gott första intryck på mina skolkamrater. Hela världen står och faller lite på det här. Du, kolla! Varför kollar alla så konstigt på mig? Wow! Vad håller du? Vad sysslar du? Rarity! Perfekt! Åh, ja, det här blir jättebra. Nu kan ingen känna igen dig. Varför skulle jag vilja? Och vi behöver klä ut din hund, vilket är så synd. Hon är verkligen helt bedårande. Med lite engagemang så skulle jag kunna få honom att se ut som en kanin. En kanin? Där är det ju, Twilight. Det var den förklädnaden. Jag har letat överallt efter dig. Jag med. Jag med! Jag gillar din nya stil. Jag har ju ett öga för såna här saker. Inte för att du bryr dig. Va? Varför skulle hon inte bry sig? Vi skippar det. Varför letar ni alla efter mig? Vad är det som händer? Nej, hon har inte sett det än. Sett vad då? Åh, det var inte så farligt. Twilight Sparkle vill bli er avslutningsprinsessa. Men vad säger det om vår skola? Om vi ger någon som gör så här? En sån hedersam uppgift. Jag tar tillbaka det där. Det är rätt så illa. Men det här hände ju igår. I biblioteket. Har alla på skolan sett det här? Är det därför alla kollar så konstigt på mig? Vad ska jag göra nu? Ingen kommer vilja rösta på mig efter att ha sett det här. Inte för att det kanske gör någon skillnad, men jag kommer att rösta på dig. Du var så snäll när du försvarade mig när Sunset Shimmer var på mig igår. Om du fortfarande vill ställa upp så kanske jag kan vara till hjälp. Ett litet råd. Ta inte emot hennes hjälp. Hon tar ingenting på allvar. Varför måste du alltid vara så elak mot mig? Försök inte spela oskyldig Pinkie Pie. Du är inte bättre än vad hon är. Vad ska nu det betyda, undrar jag? Jag bidrar gärna med en hjälpande hand. Till någon som faktiskt uppskattar det jag har att erbjuda. Det är faktiskt inte så roligt att hjälpa folk som inte uppskattar. Lyssna på er själva, hörni. Är det inte dags att gå vidare? Du menar som du gått vidare efter det som hände mellan dig och Rainbow Dash? Hon sa att hon skulle ta med sig sitt fotbollslag till min baktävling. Jag hade sagt till alla att de skulle komma, sen dök inte en enda av dem upp. Hon fick mig att framstå som en lögnare. Det är annorlunda. Det är det inte! Det är det visst! Skulle det vara annorlunda än någonting annat? Allvarligt talat! Det här! Tyst! Allihop! Jag vill visa er någonting. Ni var vänner en gång i tiden. Skolstartsmarknaden. Kommer ni ihåg? Ja.
Men någonting hände. Jag tror att någonting var Sunset Shimmer. Ja, det är en trevlig tanke, Raring. Men Sunset Shimmer har ingenting med det här att göra. Hon har rätt. Sunset Shimmer är inte den som förstörde min tysta minut för hemlösa djur med fyrverkerier och smällare. Det skulle vara ett seriöst evenemang och Pinkie Pie förstörde det. Vad snackar du om? Jag fick ju ett mess från dig där du skrev att du inte ville ha en tyst minut utan ett stort partaj. Va? Jag har aldrig skickat ett sånt mess. Har du inte? Du tror väl inte att hon har skickat de där e-mailen till mig också? Varje gång jag har fått ett meddelande om att jag kan hjälpa till med skoltillställningar så har jag fått ett e-mail från Pinkie Pie där hon skriver att hon redan har en massa frivilliga och sen får jag reda på att hon har gjort allting själv. Men jag har inte skickat något e-mail till dig. Det kanske var hennes fel att Rainbow Dash inte kom till min baktävling. Frågade du aldrig Rainbow Dash varför hon inte dök upp? Jag tror jag liksom slutade prata med henne efter det där. Då är det nog dags att du börjar göra det igen. De pratar verkligen. Det är ett gott tecken. Kram! Oh, kramar är alltid bra. Någon, och jag tror att alla kan lista ut vem det är, sa till Rainbow Dash att jag flyttat min tävling till en annan dag. Dash dök upp med hela fotbollslaget och trodde att jag svikit henne. Så du tänker kicka Sunset Shimmer av tronen och bli prinsessa på avslutningsfesten alltså? Måste säga att jag verkligen skulle vilja se det hända. Jag kommer definitivt hjälpa dig. Allt du behöver göra är att slå mig i en match, en mot en. Va? Först i fem mål vinner! 1-0! Prinsessa istället för Sunset Shimmer. Men jag förlorade. Såklart du gjorde. Jag är bäst ju. Jag kan inte bara låta vem som helst försöka klå Sunset Shimmer. Avslutningsprinsessan måste vara någon med hjärta och bestämdhet. Du har bevisat att du har båda och. Havre? Glöm det. Jag tar det som är vanligast, tack. Vi måste sluta träffas på det här viset. Du vet hur jag är. Försöker alltid att skvätta till det lite. För att min dricka liksom skvätte. Ut på marken. Jag ska gå hit bort nu. Alltså, tänk inte ens tanken. Du försöker redan komma åt hennes krona. Vem vet vad Sunset Shimmer gör om hon får reda på att du försöker ta hennes före detta pojkvän? Jag försöker inte. Jag vet inte ens. Vi bara råkar stöta in före detta pojkvän. Flash Century gjorde slut med henne för några veckor sedan. Konstigt att hon inte gjort något fruktansvärt mot honom än. Hon kanske väntat tills hon har makt nog att göra någonting riktigt illa. Okej, tjejer. Festen är imorgon kväll och vi vet fortfarande inte hur vi ska få tillräckligt många att rösta på att Twilight ska bli prinsessa. Just nu är det enda folk vet om Twilight i Sunset Shimmer la ut på nätet. Vi måste få dem att se henne på ett annat sätt. Mm-hmm. Ja. Jag hör det!
Jag kanske har en lösning. Det här är kanske en utomordentligt usel idé, men tänk om vi alla skulle ha på oss de här som ett tecken på att vi enade. För några år sedan var de ytterst populära för att visa den rätta skolandan. Ni vet, Candelots unga, kom igen! Jag har inte sålt dem på länge. Jag menar, vi alla så olika varandra, men innerst inne tillhör vi ändå Candelots unga. Sunset Shimmer är den som splittrade oss. Twilight Sparkle är den som enade oss. Och det ska vi visa för alla! Säger ni? Trots vi är olika så är det inget som oss stör. Så kom för med mig, vi glömmer allt som var förut. Vi samarbetar, allting kommer få ett lyckligt slut. Hopp upp, ropa hej, hej! Stampa fett piruett, börja att stå ut. Gör ett lyckligt slut. Hopp upp, ropa hej, hej! Stampa fett piruett, Candelots unga kör och Twilight. En uppgift till er. Vi ser alla helt underbara ut. Det här var en jättebra idé, Rarity. Men jag vet inte varför hon går runt och ler. Det är ju Twilight som kommer att bli skolans prinsessa. Rektor Luna, någonting fruktansvärt har hänt. Är inte det här förfärligt? Och Pinkie
Twilight Sparkle göra någonting sånt här? Varför är du så säker på att Twilight skulle ligga bakom det här? För att jag har bevis. Men jag förstår inte. Det är ju uppenbarligen du på bilderna, eller hur? Ja, men... Jag antar att du förstår att skolan inte kan låta någon som gjort något sånt här ställa upp i prinsessvalet. Vicerektor Luna, jag hittar dem här i sopkorgen i biblioteket. Jag tror nog du vill se dem. Det är ganska uppenbart att någon har lagt ihop de här bilderna för att det ska se ut som att Twilight hade sönder gympasalen. Jag uppskattar att du visar det här för mig, Flash. I och med de här nya uppgifterna så får du naturligtvis fortsätta att försöka tävla om prinsesskronan. Tack så mycket! Alltså, du förstår inte hur viktigt det här är för mig. Vad skulle jag göra? Inte bevisa att du är oskyldig. Jag är ju trots allt en av Canterlots unga, eller hur? Dessvärre så har gympasalen förstörts så pass mycket att vi måste skjuta upp balen tills imorgon kväll. Ni får ursäkta mig. Jag måste berätta hur det utvecklats för min syster. Jo du, jag bara undrar. Om du inte redan har någon att gå på festen med så kanske du vill gå med mig imorgon kväll. Det skulle vara imorgon kväll. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Det går inte. Portalen, då är det för sent. Det hade räckt med ett nej. Är det okej där inne? Ja då! Nej, det är inte okej. Det är inte alls okej. Om inte jag får min krona ikväll så kan jag inte åka tillbaka till Equestria för om 30 månader. Oh, vad ska vi göra nu? Säg sanningen. Berätta vad som står på spel om du inte får kronan ikväll. De kommer hjälpa oss hitta en lösning. Och om de inte gör det, tänk om när de får reda på hur annorlunda jag verkligen är. Twilight, de här tjejerna gillar dig för den du är inuti. De kommer inte att tycka annorlunda om dig bara för att de får reda på att du är en ponyprinsessa i Equestria. Jag är glad att du följde med mig hit, Spike. Jag med. Om det inte blir så att vi är fast här i 30 månader till. Är allt okej? Okay? Avslutningsbalen blir inte av ikväll. De var tvungna att skjuta upp den för att Sunset Shimmer fick Snips och Snails att förstöra Pinkie Pies utsmyckning. Men avslutningsfesten måste vara ikväll. För att du är från en annan värld, du är ponyprinsessa och kronan har ett magiskt element i sig som funkar med några andra element som inte har någon kraft om de inte är tillsammans och du behöver dem för att skydda din värld. Om du inte får kronan ikväll så är du fast i den här världen och kan inte komma hem på den värsta långa tiden. Ja, jag är nog ganska säker på att det inte är anledningen. Japp, hon har faktiskt helt rätt. Kan jag prata? Ja då. Och där jag kommer ifrån så är jag inte ens en hund. Jag är en vild och modig drake! Det här är så fantastiskt. Säg mig, vad tänker du på just nu? Jag skulle verkligen behöva lite kli bakom örat. Kanske senare. Hur visste du allt det där? Jag gick på känsla. Nej, vänta lite här. Har jag fattat det här rätt? Är du en ponny? Är du en prinsessa? Är du från en annan värld? Mm. Det är... avskrivet! Det ser du. Så är det. Jag förstår verkligen inte att de kunde göra så här. Om jag bara hade någon typ av partykanon som kunde pynta allt supersnabbt. Jag vet att det verkar omöjligt, men om vi ställer ordning det tillsammans. Så där talar bara en tvättäkta avslutningsprinsessa. Nu kör vi, gänget. Sannoliken. Nu rockar vi. Absolut. Ja. Allting går bara som en dans. När vi kämpar och gör det tillsammans, vi måste börja hjälpas åt. Då blir ingenting vi möter svårt. Vi fixar här en bagatell.
Okej, allihop! Festen kommer att bli av ikväll, trots allt. Ja! Så det är dags att ni drar och gör er redo. Och just det, glöm inte att rösta på skolprinsessan på vägen ut. Du får min röst, Twilight. Min med. Min med. Min med. Ni har tur att hon lyckades få till det här. Nästa gång jag ber er söka ner lite, så försök att behärska er lite, va? Jag behöver att den här festen blir av nu precis lika mycket som hon. Jag fattar fortfarande inte att vi lyckades med det där. Det är jag. Vi är asbäst. Nog pratat, tjejer. Vi måste göra oss klara. Och vi måste se fabulösa ut! Det här är vår kväll. Twilight! Du, jag vet att du sa nej till att gå med mig på festen, men du kan väl överväga att i alla fall ge mig en dans? Jag sa inte nej. Eller, jo, det gjorde jag, men jag menade inte nej till dig. Det jag menade... Ja, jag vill gärna dansa med dig. Till att börja med vill jag bara säga att det är jättefint här inne. Ni har alla gjort ett hästjobb med att få i ordning här efter det olycksamma tilltaget tidigare i eftermiddag. Och nu ska jag inte dra ut på det längre, utan jag vill härmed presentera årets vinnare av avslutningskronan.
årets avslutningsprinsessa är... Åh, det här är så fint! Twilight Sparkle! Gratulerar, Twilight. Twilight, hjälp! Spike! De tog Spike! Twilight! Skada honom inte. Åh, det skulle jag aldrig göra. Jag är inget monster, Twilight. Släpp honom. Du hör inte hemma här. Ge mig kronan så kan du åka hem till Equestria ikväll. Eller behåll den och få stanna kvar för evigt. Klockan går. Vi har inte hela natten på oss. Ingången stängs av sig själv om mindre än en timme. Så, vad blir ditt svar? Nej! Va? Equestria, dina vänner, blir ett minne blott. Ser du inte vad jag tänker göra med ingången? Ja, men jag ser också vad du har kunnat göra här utan någon magi. Equestria kommer hitta ett sätt att överleva utan mitt harmonielement. Men det kanske inte den här världen gör om jag lägger den i dina händer. Så gör det då. Förstör portalen. Men kronan kommer du aldrig få. Okej. Du vinner. Du är så sjukt cool! Jag fattar inte att du tänkt göra så för vår skull. Inte undra på att du är en riktig prinsessa. Åh, ja. Hon är så otroligt speciell, va? Ta honom, dumskallar! Jag hand om. Äntligen. Mer makt än jag någonsin kunnat drömma om. Jag har fått gå igenom så mycket ikväll, bara för att få tag på den här kronan, när den egentligen skulle varit min hela tiden! Men nu lägger vi det som varit bakom oss. Jag är er prinsessa nu, och ni kommer att vara lojala mot mig! Thank you.
Ta med dem allihop till portalen. En liten hemlis. Jag bluffade när jag sa att jag tänkte förstöra portalen. Jag vill inte regera den här patetiska lilla skolan. Jag vill ha Equestria. Och med min egna lilla tonårsarmé i ryggen så kommer jag och får det. Nej, aldrig. Men snälla, vad hade lilla du tänkt göra för att stoppa mig? Jag har magi och du har inget. Hon har oss. Åh, gänget är verkligen samlat igen, eller hur? Så, stig åt sidan. Twilight har försökt förstöra för mig länge nog redan. Hon måste ur vägen. Va? Magin i min krona kunde sammanlänkas med det som var med och skapade den. Kanske sitter på ditt huvud, Sunset Shimmer, men du kan inte använda den. För att du har inte den allra starkaste magin, vänskapens magi. Du kommer aldrig regera över Equestria. Den kraft du hade i den här världen är borta. Ikväll har du visat allihop vem du verkligen är. Du har visat vad ditt hjärta är fyllt av. Förlåt mig. Jag är verkligen ledsen. Jag visste inte att det fanns ett annat sätt. Vänskapens magi finns inte bara i Equestria. Den finns överallt. Man kan försöka hitta den. Eller vara ensam för alltid. Valet är ditt. Allt jag gjort så jag kommer hit är att få alla att bli ovänner. Jag vet ingenting om vänskap. Det tror jag att de kan lära dig. Det är mina tjejer det! Woho! Snackar du just den där hunden? Vad skumt! Du måste skämta. Är det den snackande hunden som är det konstiga här? Jag tycker att du är helt bedårande. Sådär ja. Jag tror att den här tillhör dig. En sann prinsessa i alla världar leder. Inte genom att tvinga andra att böja sig för henne, utan genom att inspirera andra att gå med henne. Och det har vi alla sett att du kan göra. Det hoppas jag att du också kan se, prinsessan Twilight. Det gör jag. Yeah!
Är det helt fel tillfälle att be om den här dansen nu? Klart vi gör. Men jag förväntar mig någon ursäkt för allt tumult hon har orsakat. Jag har en känsla av att hon kommer dela ut en massa ursäkter. Vi måste börja dra oss. Jag vet att vi inte känt varandra speciellt länge, men jag kommer att sakna er så mycket. Den där kronan passar dig verkligen, prinsessan Twilight. Vet du vad, Spike? Jag börjar faktiskt känna mig lite mer bekväm med att ha den på mig. Och vingarna? Jag har gått på två pinnben och plockat upp grejer med de här. Vingar! Jag är överlycklig att det är det enda jag har att hantera hemma i Equestria. Sunset Shimmer, hur är det med henne? Hon kommer klara sig utmärkt. Jag lämnade henne i trygga händer. Vad händer? Var bodde du någonstans? Vad hade de på sig? Hade ni kul? Vad åt ni för något? Var hon lika asgrym som jag? Jag vill berätta allt för er, verkligen. Men jag är helt slut efter allt dansande. Dansande? Du, vi måste sluta träffas på det här viset. Vem var det där? Han är den nya vakten i nationella styrkan. Flash Sentry tror jag han heter. Vadå då? Känner du honom? Nej, inte precis. Någon pony är kär i den nya killen. Nej, nej, inte alls. Hon är det! Det är hon verkligen! Sluta löjla er. Jag känner honom inte ens. Han bara... Påminner du köpt jättemycket om en kille som du träffade i andra världen som spelade gitarr i ett band och hjälpte dig bevisa att du inte förstörde trash i gympasalen för att stora festen så att du fortfarande hade chansen att bli prinsessa och sen frågade om ni kunde dansa tillsammans? Eller hur? Hur visste du det? Jag gick på känsla! Kan fel begå, kan man missförstå, ja, med mer.
vad du är för mig.